Hallå på er och välkomna till en ny vlogg. När jag spelar in det här är det tisdag. Tisdag, min voice crack. Fina grejer. Nu ska vi se. Jag har precis gått upp och slängt på mig träningskläder. Jag ska blanda en PVO. Och sen ska vi röra oss mot gymmet. Det är lite stökigt här för jag orkade verkligen inte göra, vad säger man, städa undan efter middagen. Men jag åt faktiskt en skitgod middag. Det var via HelloFresh, deras prosciutto-pasta. Det var faktiskt riktigt trevligt, så att, tips. Alltså jag skulle vakna 9 idag. Men alltså, när jag la mig igår så jag visste ju med mig att nej, det kommer inte hända. Men jag satte klockan på 9 ändå. Jag vaknade inte 9. Nej, jag vaknade typ 20:11. Gött. Alltså jag kände ju med mig igår att jag var så himla sliten och trött. Så att det är okej ändå. Varför det inte kom videos på några dagar är för att jag låg hemma sjuk. Jag ska ta mina piller. Oh shit! Det här var på väg upp alltså. Alltså grejen är att mina tidigare antidepiller för ett annat märke, de har inte smakat någonting. Men de här gör det. Så det är inte så trevligt på morgonkvisten att ta ett sånt piller. En liten sån här kick. Ja, nu så ska vi till gymmet. Eftersom att jag var sjuk så kunde inte jag gymma. Och jag tycker det är så kul att gymma. Så jag mådde skit för att jag inte kunde gymma. Och jag mådde skit för att jag var sjuk. Alltså det var ju så här. Ja, och jag mådde skit för att jag inte kunde vara i stallet. Det var så mycket förra veckan, okej? Okay? Så här har vi gym. Luckan för idag. Kanoners. Mm. Alltså jag är verkligen som ett barn i det liksom. Att jag drömmer så himla mycket. Och så himla så här konstiga saker. Men det är okej. Jag har fett mycket träningsvärk. Från igår. För jag bänkade. Det känns. Det blir lite mer fokus ben idag i tanken. Och där är det mörka moln. Alltså det är så trist att det har varit mycket regn här de senaste veckan. Det är inte superhärligt. Så där då. Nu är jag klar på gymmet. Klockan är 12. Jag är så svettig nu. Usch, väckligt. Fast det är ändå fett skönt att bara svettas ut. Nu så ska jag be mig hemåt. Duscha av kroppen, en snabbis. För att sen så ska jag möta upp en kompis och så ska vi åka runt på lite second hands. För att idag är det då tisdag och då är de flesta second hands öppet här. Det är liksom second hand dag. Så att vi ska åka runt på typ 3 stycken olika här. Så det ska bli skitkul. Älskar att handla second hand. Men det är verkligen så här hit or miss. Att ena gången hittar man hur mycket som helst, andra gången ingenting. Det är ju nice i alla fall att åka runt till flera då, så har man större chans att hitta guldkorn så att säga. Så att jag behöver äta lite lunch också innan. Så det blir kanon, jag ser jättemycket fram emot det. Hon som jag ska med, hon är en ganska ny kompis, alltså så här, att umgås själv med. Vi har umgåtts i grupp och så. Så det är jättekul. Det är så roligt för vi har alltid så mycket kommentarer om det. Så här bara, hallå, gör video på hur man får kompisar. Och jo tack, det har tagit mig 20 år att hitta kompisar. Det som har varit the key, det är att jag träffade en person. Och sen så via den personen träffade jag den personens kompisar. Och den personens kompisar. Och då blir det liksom så här att alla är reko människor. För att den personen är bra. Och då hänger den med bra personer, fattar ni vad jag menar? Så att jag är väldigt, väldigt glad i livet över att jag har kompisar nu. Alltså det har ju varit någonting som alltså, jag har velat ha i hela mitt liv, men haft jättesvårt att få. För att folk har varit rövhål. Så att jag är så tacksam över de personerna som jag har i mitt liv just nu, för de är verkligen guldkorn hela bunten. Jag försöker verkligen att bara så här, umgås med folk som sprider bra energi, boostar varandra, bara liksom vill varandra väl och se varandra thrive i livet liksom. Vad var det för himla rant nu, men ja, nu ska jag hem i alla fall. Okej då.
Nu ska ni få veta min alltså favoritgrej just nu, som jag vet inte, jag har bara fått en dille på det. Väldigt så här enkelt att göra efter gymmet liksom. Att göra, det, man gör ingenting. Det är bara att bre på. Och det är jordnötssmör och knäckebröd. Har ni följt mig sen jag var liten, så vet ni att jag aldrig har gillat jordnötssmör. Aldrig. Varken i godis eller glass eller allt som har med jordnötter har jag ratat. Men nu är jag plötsligt så gillar jag det. Det är väl de vuxna smaklökarna som har... Fast grejen är, det roliga är att när jag var liten, alltså vi snackar 7 år, då gillade jag jordnötssmör. Men sen vet jag inte vad som hände. Jag kanske åt en dålig jordnötssmör och sen så gillade jag det inte längre. Men jag har ju glutenfria bröd. Nu har jag de här. Sesam, havssalt. Igår kollade jag klart på Gift vid första ögonkastet. Jag har inte kollat på det tidigare innan den här säsongen, men det var fett bra. Efter det igår så satte jag på första avsnittet av Kärleken flyttar in. Aldrig hört talas om det programmet innan, men alltså askul. Alltså jag älskar allt som har med så här reality att göra och så här jobba. För det är så himla lättsamt och härligt att kolla på. Robinson-finalen har varit. Asnice. Alltså mina katter är helt avslagna. Eller säger man så? Utslagna. Avslagna som en himla läsk. Utslagna alltså. Kolla på det. En ligger där. Och en ligger där. Välkommen till kärlek. Efter kärleken jättemycket. Ja, kändes inte som att stängde av. Så där då, en dusch senare. Himla trevligt och välbehövt. Jag har gjort lite hudvård. Och jag ska ta och tvätta mina hål i öronen. För att jag bara kliar på näsan i plötsligt. Vi var i Malmö nu i helgen. För att gå på Jesus Christ Superstar. 10 av 10 var det. Riktigt nice och bra. Men samtidigt så tog jag hål i öronen. En på den sidan. Och en på den sidan. Jag tog dem på India Piercing. På triangeln. Alltså det gick superfort. Alltså jag var verkligen ute ur butiken, om man ska säga. 3 minuter innan efter att jag hade gått in. Det var verkligen så här, in ut. Hej då. Verkligen. Det gick jättebra. Supersmidigt. Jag är jättenöjd. För jag hade ju hål i öronen. Alltså jag hade ju ett... Jag hade nog 2 till. Nej, jag hade 1 till på varje. Alltså det jag har nu. Men grejen var att de tog jag med pistol. Och det läkte aldrig. Vilket, ja, makes sense. För att pistol är ju ett större trauma på örat. Och det var ju medveten om när jag gjorde det, men jag chansade. För ibland går det bra, ibland går det inte bra att läka. Och det gick inte bra, så jag tog ju ut dem. Men grejen är att jag ville så gärna ha fler hål i öronen. Så att jag tog den här uppe. Det var en kompis som gjorde det på mig med nål. Och det gick superbra, det har lät jättebra. Jag har inte haft några problem med den. Och det är ändå liksom i brosket. Så att då fick jag lite mer smak. Och bara okej, men då kan ju jag ta om de här hålen nu då. För jag har gått och tänkt på det. Ja, jag tog dem. Alltså jag kunde verkligen sova på båda sidorna samma natt. Så sjukt. Det är ändå imponerande. Den här tog ju typ en vecka tills jag kunde sova på den. Nästa gång, jag är i Malmö. Jag har inget planerat än, men nästa gång jag ska dit så kommer jag ta fler hål. Jag är så nöjd. Tanken var att vi bara skulle ta dem second handsen i här lokalt. Men vi fick så mycket feeling så vi bara åkte till Ronneby också. Och det är 25 minuter härifrån.
till några second hands där också. Så att klockan har hunnit bli typ 6:30. Men alltså det var superkul och vi hittade så mycket grejer. Eller jag hittade mycket, men hon hittade ännu mycket mer. Inget slår alltså gången innan detta. Då hittade jag så mycket och det gjorde jag ju en video på. Men jag tänker att jag ska visa er vad jag fyndat, för att vad jag tror så älskar ni det. Det första, det är en stor glasskål i alltså världens härligaste lila färg. Jag vill ju hitta mycket så här porslin och sånt i färgglada färger. Och jag har varit ute efter större skålar. För jag har egentligen bara en stor skål. Och det blir så bra att ha liksom till chips, till sallader och såna här saker. En sån. Kanon. Den kostade 30 kronor. Så bra. Sen på en liten second hand så hittade jag den här väskan. Och det är en liten sån här Longchamp. Som jag tyckte var supersöt. Jag är inte jättemycket förtjust i de större Longchamp. Men den här är lite så här cute att ha så här. Den rymmer mycket. Alltså tänk typ till ett par vita linnebyxor. Någon stickad tröja. Jag har en blå stickad tröja som jag köpte på second hand. Som är jättefin. Så det hade passat till det här. Så den hittar jag för 65 kronor, hörni. Alltså jag smäller av. Alltså så nice. Och speciellt typ så här om man ska åka iväg. Och behöva med sig mycket. Alltså det rymmer ju så mycket en sån här liten. Så att jag är skitnöjd. Sen hittade jag ett par klackar. Som, alltså det är skrik Paris Hilton vibe. You know, I love that vibe. Och det är de här, lite lägre, typ mörkgrå silver. Jag är lite ute efter sånt här nu. Olika söta tidigt 2000-tals skor. De här var i storlek 40, jag har 38, men alltså de gick. Lite stora, men inte så stora som jag trodde. Men de satt ändå bra och så har de ju ett band här uppe. Och de här kostade 40 kronor, så att det var så värt det. Super cute. Sen så hittade jag ett par jeans som skrek Paris Hilton. Och det är de här, alltså titta. Alltså de är så snygga. De är så snygga. Low waisted. De är ursprungligen från Gina Tricot. Och det roliga är att det står Gina. Så fattar ni hur länge sedan det här är då? När det bara står Gina. men ni ser ju. Skitsnygga. Och tänk då till de här. Nej men helt otroligt. I love. Och de här fick jag för 70 kronor. Jag är såld! Jag älskar det! Sen hittade jag de här solglasögonen som också är så här Paris Hilton vibe. Alltså kolla. Jag vet inte om det här är typ att det ska vara Gucci eller någonting, men det är ju inte Gucci. Guess kanske. Guess kanske det kan vara faktiskt. Ja, men de skriker ju i alla fall Y2K. Mm. Sen hittade jag en sån här. Det är en sån tröja som, alltså nu har jag en tröja på mig redan. Men alltså ni fattar, det är en sån här. Bara, jag vet inte vad det heter. Tänk typ till hela den här looken. Inte för att jag har på mig så mycket svart, men den här är väl ändå ok. Och sen hittade jag ett halsband. Det här är också så här väldigt typical tidigt 2000-tal, sådana här halsband. Och detta kostade 70 kronor. Och sen så har den här fjärilen. Och sen så går den ner så här. Och då kan man så här justera längden på det. Och det var rätt vanligt med smycken i äldre dagar så att säga. Så tänker man ha något så här urringat. Med den här, jag tyckte den var superfin faktiskt. Very cute. Så det var det jag fyndade. Alltså jag är supernöjd verkligen. Så kul. Jag älskar att handla second hands. Men man måste typ gå några veckor emellan. För att det ska verkligen komma nya grejer. Känns som. Nu så ska jag sätta mig och fortsätta och kolla på mitt program Kärleken flyttar in. För jag är besatt av det. Supermysigt. Och sen så var jag inne på Willys en sväng och köpte lite crackers och prosciutto salami. Jag blev jättesugen på det.
Så det ska jag äta nu. Och medan Adam och Håkan planerar sin galamiddag har Marcus lyckats smita från disken på ett smart sätt. You gotta go. Yes. Alltså jag är helt kär i det här programmet, för alltså det är så kul. Alltså man får verkligen följa deras första samtal och ibland är det så stelt. Alltså vissa, det är katastrof. Jag vill krypa ur mitt skinn för det är så cringe. Och vissa är så gulliga, man verkligen hoppas på dem. Alltså jag hoppas man får reda på hur det gick sen, för det har man inte fått reda på. I grabbhuset. Nej men alltså, jag får inte nog göra programmet. Jag måste kolla hur många jag har sett nu. Alltså jag har sett så många avsnitt nu och det finns så många mer. Oh shit, okej. Nu ska jag se, jag är på avsnitt 8. Alltså jag har sett 7 avsnitt idag. För jag såg 1 igår kväll. 7 avsnitt. Och de här är verkligen 40 minuter långa också. Nej men alltså jag älskar skiten. Alltså det är så kul att se. Det är så kul att se, och det var ett par, Tommy och, jag kommer inte ihåg vad kvinnan hette, men de var så här ett äldre par, runt 70 år gamla, och de var så söta, verkligen, och de åkte hem tillsammans, alltså jag kommer gråta mig till söms om det inte är så att de är tillsammans idag, kommer man få veta detta i slutet? I frågan. Jag tänkte avsluta den här videon. Jag hoppas att ni har tyckt det var kul att hänga. Vad 17 är det som ligger där? Är det en liten bajskorv? Jag hoppas ni tyckte det var kul att hänga med i den här vloggen. Så tar vi och hörs i nästa video helt enkelt. Hejdå på er!